Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag ska vi öppna Hiccups adventskalender. Och det här är deras Happy Holidays. Och alltså Hiccups kalender, den sålde slut på 1,1 sekund förra året, känns det som. Och den var så himla bra. Idag ska vi öppna Hiccups adventskalender tillsammans. Alla detaljer om vart ni kan handla och när och sånt står här nere. När ni får den här videon så har den inte riktigt släppts än, vilket jag är tacksam för. Jag har fått den här från Hiccup. Och alla detaljer står där nere. Jag vill också bara säga att en av er kommer att få chansen att vinna en sån här adventskalender. Och det här är alltså Hiccups adventskalender. Och kolla bara, oh här står spoilers. Vi tar bort dem, fort. Kolla bara vad fin den är, den är lika fin som förra året, om inte ännu finare. Och de satte verkligen ribban högt förra året. Så jag är... Ja, men jag är så taggad, jag är så taggad. Det enda ni behöver göra för att kunna vinna den här står ner i min beskrivning. Det är väldigt väldigt simpelt och tävlar enkelt i kommentarsfältet. Och det är samma regler på alla adventskalender jag tävlar ut här på YouTube. Och alla dras samma dag. Så det är bara att tävla på alla som ni känner för att tävla på hur många gånger ni vill. Nu ska vi öppna den här kalendern. Alltså jag är så taggad, jag är så glad att jag fick öppna den här tidigt. Jag undrar vad som är i lucka 15 eftersom den är så fucking stor. Men jag är så jävla taggad i alla fall. Glöm inte bort att prenumerera om du inte vet vem jag är. Hallå, jag heter Margareta. Jag gör skönhetscontent året runt. Jag vloggar också lite, jag latchar och livear både på Instagram och TikTok och hit och dit. Men adventskalendrar, det är min calling för att jag tycker att det är så jävla roligt. Men nu slutar vi gappa, för den här kommer att bli lång ändå. Och nu hoppar vi in i den här videon. Hiccup! Where are you? Lucka nummer 1. Där är lucka nummer 2. Det hjälper inte mig nu. Här är lucka nummer 1. Okej. Okay. I lucka nummer 1 på Hiccups adventskalender. Jag vill bara säga det att jag öppnade precis en adventskalender. Det spelar ingen roll vilken det är. Lite spoilers då om ni absolut inte vill veta vad det är i ena. Jag fick precis den här produkten. Och jag var så glad. Det här är Hiccups, deras Wonder Stick, som är då deras, de har blush, highlighter, bronzer. Och de har också släppt en formula som heter Wonder Base, som är väldigt lite den här formulan. Och det här är då ett rouge i färgen Peachy Vibes, som är så fin. Formulan på sticksen är helt otroliga, jag har video på dem på YouTube om ni vill se mer tankar. Men de är så himla fina. Jag gjorde också nyligen en Hiccup vs Kaja video här på YouTube, som ni kan kika in när jag pratar med om tankar från Hiccup nyligen liksom. Absolut så trevlig produkt och jättefin färg. Full storlek. Jag har så mycket förväntningar på den här kalendern alltså efter förra året. Jag hittade ju tvåan förut, den var ju här borta ju. Det hjälpte inte mig då, men det hjälper mig nu. Lucka nummer 2. Okej. Okay. Vi har mer smink. Vi har läpppennor. Hoppas vi får färg nummer 06. Kom igen. Färg nummer 06. Thank you, Hiccup. Det här är deras Mad Precision Lip Liner. Nej, Lip Pencil heter de här. Och det är i färgen 06 Burnt Sugar. Det är för min hudfärg, den perfekta bruna linern. Det är en väldigt ljus brun färg som är helt otrolig. Älskar läpppennorna från Hiccup. De är, som jag ofta pratar om, i trä och de är ganska vaxiga, vilket gör att de sitter helt sinnessjukes bra. Apropå att sitta sinnessjukes bra, jag tittade inte på mitt läppstift innan jag tryckte på publiceringslappen. Så om jag har rött läppstift på tänderna, nej det har jag inte. Jättekul med en så bra produkt. Där är fyran, det hjälper inte mig nu igen, men det kommer ju snart hjälpa oss. Här har vi lucka nummer 3, kom ihåg nu att fyran är där och Margareta. Vet jag har bra minne, men det är ungefär så här kort. Lucka nummer 3. Då har vi matchande lipgloss. Ingen chock. Ingen chock alls alltså att vi får en matchande. Det här är deras Dewy Lips Velvet Gloss. Även den i 06 Burnt Sugar. De har också Toasted Apricot. Det är så fin. Men där har vi alltså ett läppglans och jag gillar verkligen formulan. Jag gillar verkligen pigmenteringen. De är sköna, de är bekväma, de är fina. I really do like them. Hittills, det blir jag glad av. 3 fullstorlekar smink. Hiccup har ju väldigt mycket mer än smink. Jag är helt övertygad om att vi kommer få mycket penslar i den här. Så let's get into it. 4 var ju här ju. Det hade jag glömt bort. Här tror jag en pensel för den är ganska lätt. Ja, jag har rätt. Åh nej! Eller ja, såklart. Jag blir ju glad. Men förra året så fick vi
borstar som fanns bara i kalendern. Och de borstarna har jag älskat. Någonstans inne i mig hoppades att det var kvar. Men vi har fått, då tror jag att det är det här sättet vi kommer få i den här kalendern. Det här är alltså deras röda, vad heter det här sättet då? Det vet jag ju egentligen, men det kan jag inte komma ihåg nu bara för det. Men det här är Lil Buff 302. En perfekt blending brush för concealer, contour, blush, you name it. Kompakt och väldigt, väldigt fin. I like that a lot. Väldigt nice med en fullständig borste. Vi kommer att få mer borstar, för att Hiccup är ju ändå, alltså, rikskända för sina penslar, med all rätt. De är så himla bra. Här är femman, den är stor. That's what she said. Här har vi första hudvårdsprodukten som Hiccup också har en full range av. Och om ni undrar varför jag sätter de här bak och fram, och det är viktigt att de är på rätt plats här, för att om jag vill vända på dem så att jag kan visa hur fin den är igen, så vill jag att det ska vara enkelt. Det här är i alla fall Pore Refining Detox Mud Mask. Det här är alltså deras, precis som det låter för, mud mask. Vad fan heter det på svenska då? Smutsmask. Det stämmer inte. Men gud, ja men ni fattar. Det här är en lermask. Tack snälla. Det här är i alla fall med salicylic acid och charcoal i sig. Rivig i mitt ord. Om ni har jättekänslig hud, do not use this. Om ni är ett barn, do not use this. Och använd dem inte för ofta. Passar bättre för dem som har normal till oljig till kombinationshud, inte för de torrbollarna som mig. Kul produkt, bra produkt. Jag personligen använder inte lermasker för att det skulle döda min torra hud. Men roligt med hudvård från lilla Hiccupe. Hiccup, Hiccup. 1, 2, 3, 4, 5. Vi har en till stor. That's what she said. Okej. En till hudvårdsprodukt. Och där har vi fått Why? Varför håller företag på så här? Kan de berätta det för mig? Varför behöver vi ha så mycket exfoliering här plötsligt? Jag trodde vi hade lämnat hela låt oss fritera ansiktet stadiet. Och nu får vi två friteringsprodukter efter varandra. Det här är en exfolierande peeling ifrån Hiccup. Och den här har också salicylic acid, så använd absolut inte de här i kombination. Inte lika rivig som mudmasken, men definitivt, det är bra krut på den. Jag som är väldigt torr tycker att den tyvärr har lite för mycket krut även den. Alltså jag gillar Hiccups hudvård, men de här exfolierande produkterna anser jag vara lite för starka för märket. Alltså det är absolut många vuxna, inklusive mig själv, som gillar Hiccup väldigt mycket. Men jag tror också att en stor del av målgruppen är barn. Eller barn menar inte jag, du vet, så en 7-åring som springer runt, utan barn för mig när man pratar det här senset är allt under 18. Och jag tror att målgruppen, och jag vet verkligen inte, är ganska stor där. Det tycker jag att jag märker när jag gör Hiccup-videor och så. Och att ta med två exfolieringar så här, personligen hade jag tagit något annat. Det är bra produkter, alla är fullstorlekar hittills. Det är bara det att jag hade tyckt att det var lite risky. Och om jag hade varit en förälder som hade köpt en sån här kalender till sitt barn eller till sin tonåring eller så, då vet jag inte om jag hade gjort det, av den klanen att det är liksom, här är det två luckor direkt som jag inte kanske hade rekommenderat till en kiddo liksom. But I don't know, perhaps I'm too harsh, you do you. Det är ju upp till föräldrarna i slutändan liksom. Jag tänker inte ta något ansvar för vad föräldrar gör liksom. Men jag kan inte låta bli att bli lite criticizingar. Åh, sen har vi fått en av Hiccups absolut bästa produkter, punkt, och också bästa hudvårdsprodukten tycker jag. Det här är deras Honey Glow Priming Moisturizer. Det här är som en hybrid mellan primer och moisturizer. Den har lyster i sig, det här är den ljusa varianten. De har också en som heter typ Bronze Honey Glow eller Honey Bronze Glow, I don't know. Den är mörkare i alla fall. Jag vill säga det att jag tänker göra en liten gissning nu, killgissa lite och tro att den mörkare kommer också vara här i. Och jag gillar inte det, men jag kan prata om det vid ett senare tillfälle om det sker. För jag behöver inte ranta om något som faktiskt inte har hänt än. Det känns ju lite elakt, eller? Men det här är en helt sinnessjukt bra produkt. Superfin lyster, superfin under smink. I love it. So very much. It's great. What number were you? Were you 6, 7? 3, 4, 5, 6, 7. Nu ska vi ta en 8. En enkel 8. Eller som vi egentligen säger, en 8, en enkel 8. Där har vi en svamp. Ja. Jag har inte testat Hiccups svamp, tror jag. Jag har testat i stort sett allting från Hiccup. Jag har videor också på i stort sett allting. Men jag är lite osäker om jag har testat svampen faktiskt. Jag ska se hur den ser ut. Så kanske jag jog my mind så att säga. Nej, jag har nog inte testat den här.
Den kanske också är ny för kalendern, I don't really know. Eller den kanske släpptes med foundationen, jag vet inte det heller. Men det här är i alla fall en svamp, och det är ju nice att få. Jag har inte testat den så jag har ingen åsikt, but I will try it. I will let you know what I think about it. Vi kommer ju också ha, efter kalendrarna är slut eller när det börjar närma sig lite mer, några såna här videor, du vet, testa smink från adventskalendrarna, vad var bra, vad var dåligt. Glöm inte bort att kika ner i kommentarsfältet om det är något specifikt som ni vill säga. Jag vill bara dricka lite bubbelvatten. Om ni är så, åh jag vill att den här ska synas på huden eller du vet typ så. Nu har jag väldigt mycket content med Hiccups produkter, men glöm inte bort att lämna såna kommentarer också. För att då gör ju jag det som ni vill, såklart. Nio, kom igen nu. Jag trodde att det här skulle gå lite. Vi har Bronze Glow Self Tanning Drops. Jag har faktiskt inte testat dem här för Hiccup. Jag har haft dem i lådan sedan de lanserades. Och jag brun utan sola mig inte tillräckligt. Och när jag brun utan sola mig så tycker jag att Tan Revel är så jävla effektivt, det går så himla fort, jag behöver inte tänka och inte så. Så jag gillar inte att testa nya brun utan solprodukter så himla mycket, men de här är väldigt väldigt populära. Fick väldigt fint betyg när de släpptes. Så brun utan soldroppar, what do you think about it? Nu ska vi se, hallå, får vi egentligen penslar eller? Can we have some more? Nu bara för det, när man svär i kyrkan, då jävlar blir gubben sur där uppe. Och bara, vi har fått Hiccups Lux Buffer, och det är ju då också ifrån den här röda serien som jag inte för livet kan komma på namnet på. Och den här funkar då till foundation, krämprodukter, jättefint till deras stick, jättefint till deras alltså bronzerstick och rouge-stick och allting. Bra liten penseluring, jag har alla Hiccups penslar och rekommenderar dem varmt i många år. Otroligt prisvärda för kvaliteten, och det första Hiccup-setet som jag köpte, Classic-setet, när det lanserades en gång i tiden, det har jag fortfarande, det funkar fortfarande perfekt, ingen som har gått sönder, ingen som har ramlat isär. I really like it. I'm so excited. Lucka nummer 11. I lucka nummer 11 så har vi fått deras Mirror Glaze Lip Oil i Strawberry Melt. Alltså jag gillar verkligen Hiccups läppoljor. Jag har använt dem så himla lite. Om jag ska vara ärlig så, de försökte göra någonting väldigt innovativt med läppapplikatorn. Personligen så tycker jag kanske inte att de riktigt hittade the mark. Jag vet inte om ni ser det, men det ser ut som en... Ja, ni kan ju använda er egen fantasi. Men läppoljan i sig, jättefin, luktar jättegott, känns inte jobbig på läpparna, sitter fint väldigt länge. Ja, men jag gillar läppoljorna jättebra. Jag tycker ju att Hiccup är otroligt duktiga på smink, så att jag liksom inte är chockad. Och Vilma är ju väldigt väldigt duktig. Vilma har ju startat märket tillsammans med sin bror, och jag gissar att när det kommer till sminket så kanske Vilma är lite mer involverad än vad Emil är. Sorry om det inte är så, men oavsett så har de gjort ett jävligt fint jobb med sminket. Det spelar egentligen ingen roll, jag bara, I really like them. 12 pensel. Jag gissar att vi kommer få hela det här penselkittet då, för det fick vi förra året då. Alltså vi fick ett penselkit fast ett annat sätt då. Och det här är deras angled eller? Nej, det här är tapered blush. Är den här ny? Nej. Jag använder inte de röda så ofta. Jag använder classic-sättet allra mest. Det använder jag varje dag. Om jag ska vara helt ärlig, så är nog inte den här ny. Eller ja, kanske. Jag känner typ att den är det, men något säger mig att den inte är det. Jag tänker inte ta något ansvar för den, oavsett, super super fin form på den här. Det är bara det att jag gillar classic-sättet lite mer i sättet jag sminkar mig. But this one, I would really like, I think. Blup, blup, blup. Okej, okej, okej. Okej. Vad fan är vi på nu? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 23 ska vi inte öppna. Här är 13. Jag vill veta vad det är, 15. Jag vill rappa på lite. I nummer... kul! I lucka nummer 13 så har vi fått deras första hårvårdsprodukt. Och det här är Hiccups All Inclusive Hair Treatment. Och den här har jag inte heller testat. Åh jävlar vad den luktar gott. Är den här helt ny? Eller är den... Är den helt ny eller har jag bara missat den? Det är i alla fall står att den ska strengthens, repairs, prevents breakage, detangles, controls frizz, boosts shine, hydrates, refreshes, smooths och protects from heat damage. Och luktar helt sinnessjukt gott. Den kommer definitivt att få stanna i Madjens lilla källare och testas ut. 14...
deodorant och tråkigt. I'm sorry. En del luckor är jag bara så här. It's fine. Det är inte så att det är tråkigt med deodorant. Jag bara. It's a deodorant liksom. Give me another makeup stick. Ah, deodorant. Nu får jag se vad det är den stora 15. Ja, ah, den är lite. Åh nej. Tråkigt. Jag bara tänkte så här. Är det en stor palett? Är det så, jag vet inte, en miniatyr av Vilma? I don't know, men det är en necessär. Och det är inte så att jag tycker att necessären är tråkigt. Det är bara, det finns ju roligare saker. Det är ju den här jävligt bra storlek dock, måste jag säga. Jag gillar ju verkligen typ deras blåa necessär och sånt som de har haft. Och det här är typ som en liten mini baby variant. Och den här är ju typ perfekt att ha typ i så skolväskan, jobbväskan. Jo, ni vet. Åh, det är till och med ett litet fack här i. Åh, vad ska jag lägga där? Man bara, ska lägga mitt lilla lipgloss som inte kommer gå igen. Nej, men jättegullig necessär såklart. Superfin. Bara du vet så. It's okay. It's fine. Jag var bara, jag tror att jag kanske hypade upp mig själv lite för mycket. Jag kanske så, jag vet inte. Tänkte att nu jävlar liksom. Vi ska få den roligaste lådan 15. Och så var det inte det. I'm so sorry. Lucka nummer 16. Vad har vi där då? Ja. Mermaid Mantle Deep Hydrating Toner. Hydrating Toner. It's new, right? Am I wrong? Den här har i alla fall magasin inte testat. Det här måste vara något nytt. Det här är deras. Jag vill se ingredienserna bara lite. Niacinamid, pantenol, glycerin. I like this, I think. Det har som en liten gelformula. Verkligen den typen av toner som jag tycker om. Den heter i alla fall Mermaid Mantle Deep Hydrating Toner. I think I will like this. Den här ska jag definitivt behålla. Kul! Älskar återfuktande toners. Använder varje dag i mitt liv, morgon och kväll. And I really like it. Okej, inte varje dag. För ibland så är jag en tired bitch. Men ni förstår. 17! Är vi på 17? Det får vi vara nu i alla fall. Rengöringen, en av Hiccups bästa produkter tycker jag när det kommer till hudvården då alltså. It's all clear cleansing gel. Och det här är helt enkelt en tvål till ansiktet. Den är gjord för typ combination och oily skin. Men jag har verkligen gillat den oavsett som en... hur ska jag få den här igen då? Jag har gillat den oavsett som en... Oj. Det är som Tetris fast jag är dålig på det. Oj. Våld och våld. Nej men den är jävligt trevlig. Det är en ganska basic rengöring till ansiktet. Men den gör det den ska. Och även om den är gjord för oljig hud så passar den mig fint. Kanske inte om jag skulle använda den morgon och kväll för alltid. Då skulle jag väl bli jävligt torr. Men det är en jävligt trevlig rengöring helt enkelt. Och det tar väl lite bubbelvatten och skålar för. Det är ju några ord i minuten som kommer ut ur den här mun. Look at me, Arta. Mer hudvård. Det är mer hudvård i år än förra året, eller? Jag minns inte vad det var i förra året. Det här är Niagara Falls Ultra Hydrating Serum. This is also new. No. Gud vad jag känner att jag inte hade koll på Hiccups hudvård. Tyvärr, jag har ju en video på Hiccups hudvård på min kanal. Och det är inte så att jag tyckte illa om den. Det bara blev inte favoriter. En del saker som Glow Serumet, Honey Moisturizer. Och så har jag liksom använt ganska mycket. Men generellt så är inte det så jag blir lite förvirrad. Det känns som att de har ett återfuktande serum. Men jag undrar om det verkligen är det här. Oavsett ett ultra hydrating serum i full storlek har vi fan aldrig tackat nej till. Och här har du ju för övrigt en sjukt stabil hudvårdsrutin vill jag bara säga. Och så en liten kräm kanske. Rengöring, återfuktande toner, återfuktande serum, en kräm. Boom! You're out the door. Riktigt bra. Okej, spännande. Det var de där exfolieringarna då kanske. Som Maggisen har en personal beef med. Här kommer det. Vad jag känner mig tråkig nu som ska vara så jävla negativ alltså. Förlåt, men nu ska jag vara det. Här tycker jag att man har gjort ett medvetet, och jag säger medvetet, jag vill säga att jag inte pratar med någon på Hiccup om den här kalendern eller någonting liksom så. Men det här tycker jag blir som ett litet så här medvetet typ, och nu måste vi kännas inkluderande. För att vi kan inte bara släppa med Honey Glowen. Då kommer folk att säga, ja men varför tog du inte den mörka istället? Ja, varför tog du inte den mörka istället?
Jag tror att de flesta kanske har testat Honey Glow Moisturizer. Och det här känns bara som så här. Alltså jag, den heter för övrigt Bronze Glow Priming Moisturizer, och den mörkare. Jag personligen, de är inte jättepigmenterade, så att det inte liksom, det blir, de flesta kan använda, eller hela liksom mellanspektret kan använda båda, beroende lite på vad man vill ha för resultat. De mörkaste kan inte använda den ljusaste, och de ljusaste kan inte använda den mörkaste. Och jag är på spektrat till ljusare, så för mig blir det här en lucka som inte blir bra. Och då, den här kommer bara zup, så hejdå, genom annan och så. Och därför tycker jag att man kan välja. Och jag vill säga det att inkludering handlar ju inte bara om en sak. Vi pratar ju om det här med inkludering väldigt mycket, och det går, finns väldigt mycket gränser, och hur mycket ska små företag liksom behöva spendera pengar på att vara inkluderande. Det, svaret är mycket. Hur mycket, ja men du vet, det är inte en svartvit grej. Det finns väldigt mycket saker man kan vara inkluderande. Inkludering handlar inte bara om hudton. Inkludering handlar om väldigt mycket olika saker. Och de här produkterna är jättebra, och är liksom inte, det är inte en foundation här i. Det är inte samma sak som ni vet att jag älskar inte att få en bronzer i en sån här. Och det blir lite samma problem här. Med det sagt, väldigt många kommer kunna använda båda, och det blir ju en plus. Men då är jag också lite så här, jag vill inte ha två utav en i en kalender. Så hur jag än vrider och vänder på det, så kan det här inte bli en 10-poängare. Det enda sättet den kan få högt betyg är att det här är en väldigt, väldigt, väldigt bra produkt. Jag bara önskar att man skulle göra något lite annorlunda. Och där sa jag ju direkt när jag öppnade den ljusa, så jag var helt fucking säker på att vi skulle få den mörkare också. Jag vet inte bara varför, men så. Och jag tyckte att det var mer okej när Hiccup inte hade lika mycket produkter. Men nu har Hiccup definitivt tillräckligt med produkter att antingen utesluta den helt, eller bara ta den mörka. Om man nu ska vara den som är den liksom. Okej, nu har jag varit den som är den, hörni. Nu ska jag inte vara den som är den av er. Eller får vi se. Lucka nummer 20. I lucka nummer 20 så har vi deras Tiny Miracle Lips och Dry Spots. Det här är en sån här multikräm, ni vet, som passar på läpparna. Om du har en torr fläck, om du har ett litet kärsår, om du har ett litet, du har bränt dig. Ja, men du vet så. Jättetrevlig produkt. Älskar den typen av produkt, och det går väldigt sällan fel faktiskt. Det är faktiskt ganska svårt att göra en sån där produkt dålig. De är liksom, man har använt den här typen av produkt i så många år, att om man gör en dålig sån här, då you have a problem. Men de här, nej, jättetrevlig. Kul grej. Det är väldigt mycket hudvård den här. Jag förväntade mig kanske lite, det hade kanske varit lite roligare om de var lite mer dispersed, förstår du? Det blev liksom så här, smink, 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 lite annat. Hudvård, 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 alltså du vet så. I don't know, man. I do not know, men det jag vet är att det är ett jävligt bra pris. Vill du testa Hiccup, så is this the way to go. Vi har en till pensel. När man svär på, som sagt, då kommer han och jag. Det här är den stora, eller det här är tapered powder. Och det här är då den största. Och nu när jag ser den här, så är inte den lilla vi fick förut ny. För att den här använder jag ganska mycket. Och jag visste ju nu såklart att den finns i två stycken olika storlekar. Stor fin pensel, många som tycker om det röra kittet mest. Det är ju bara en classic girly. Och jag älskade penslarna från förra årets adventskalender. Varför har de inte släppt dem? Det är ett sånt jävla misstag, så det finns inte. Det är helt otroligt att de tog fram speciella penslar förra året till kalendern och inte släppte dem sen. För de är så jävla bra. Jag hade köpt en uppsättning direkt för att jag tycker om dem så mycket. Lucka nummer 22. Vi har en setting spray. Min favorit. Ooh! En av mina absoluta favorit setting spray i prisklassen, lätt. Älskar setting sprayen, den gör sjukt bra jobb. De har också en supermatt variant, den använder inte jag för jag är så torr. Men den här är liksom matt-ish. Den håller, den ger i alla fall inget extra glow, men den är typ matt-ish. Och den är jättetrevlig, får verkligen sminket att hålla längre. Nu ska jag fundera lite, jag ska inte ta ner den lilla flaskan. Lucka nummer 23, då är det väl en pensel till här nere eller? Vad tror ni? Nähe. Vi har fått en fullstorlek mascara! Snälla, vilket, vad var det där för ljud? Läte. Det här är Fire Wings Mascara i black. Är det här en ny mascara? Nej. Det blir lite osäker, inte för att vara sån också. Hicka på jävligt snygga förpackningar. Men jag blir också lite så här ibland. Har jag sett den här förut? Men jag har inte om en sån här som är kantig eller? Du vet, jag brukar inte vara den personen som blir. Jag kan väldigt mycket om väldigt mycket produkter, men jag blir typ lite osäker. Jag tror inte jag har testat den här heller. Fire Wings Mascara, 100% black. I'm excited about it. I'm gonna try it. Jag kommer tillbaka. Nu ska vi se om Hiccup har lärt sig någonting.
Alla vet att den bästa luckan är lucka nummer 24. Det är på julaftons morgon, du vet, du ska slita upp den här jäkeln liksom innan du ska ner och äta julgröt eller vad du nu gör. Eller jag vet inte vad du gör på morgonen, men. Och vi vill ju ha det bästa till sist. Och det finns så många bra produkter här i, men jag vill ändå ha det bästa till sist. Och nu ska vi se vad det är här i. Oh no! No! Okej, okay, det här, jag tror inte att det här var min typ av kalender, hörni. Gud, jag känner mig gnällig. Men det här är inte en dålig produkt. Jag bara, snälla, det är mitt i vintern. Jag rakar inte benen. Jag har stickade långärmade tröjor på mig. Gumman vill inte ha en body glow. Det här har jag sagt i andra kalendrar också. Den här är säkert svinfin. Men ska jag ha body glow när jag har... Var på den här stickade ska jag ha body glow någonstans? På här eller? Jag gillar inte det. Det här säger jag varje år. I varje sådär. Det är inte det att body glow produkter är en tråkig produkt. Men på julafton så vill jag inte ha en body glow produkt. Jag vill ha en ögonskuggspalett. Jag vill ha... din parfym hiccup. Alltså vet jag, vill ha någonting som är så... Oh my fucking god, det här är världens bästa julafton. Och jag är ledsen, it's not giving. Och med det sagt så hör jag tycker att jag är ganska negativ i den här videon. Eller I'm so sorry. Det jag vill säga, om vi pratar om hiccups adventskalender generellt. Stabil. Fullstorlekar all the way through. Rolig mix, vi har hudvård, vi har hårvård, vi har kroppsvård. Vi har penslar, vi har sminkprodukter, vi har verktyg, vi har puffen. Eller vad heter det, svampen. Och det är en jävligt bra kalender. Har du inte testat hiccup innan så tror jag definitivt att det här blir en superrolig kalender för er. Och är helt övertygad om att den här kommer sälja slut på nolltid. Personligen, jag hade skippat lite av produkterna. Som till exempel body glowen, honey glowing pro, priming moisturizer. Känns lite gjord också. Alltså alla vi som gillar hiccup har ju testat den liksom. Personligen hade jag gärna sett några produkter som kanske kommer eller... Jag vet inte riktigt vad jag skulle göra. Jag tycker om att de har ett blush och inte en bronzer i. Det får man absolut full poäng på. Lätta, bra hudvårdsprodukter och kroppsprodukter och ansiktsprodukter som alla kommer kunna använda. Det är jävligt bra i en kalender. Älskar inte exfolieringarna. Spontant hade jag bytt ut... Jag hade bytt ut de här fem produkterna och det är ändå fem produkter som jag hade bytt ut till någonting roligare. Och det är ju så jävla mycket personlig preferens. Oavsett så lämnar jag ju såklart en reklamlänk här nedan. För jag vet att ni är så många som kommer att älska hiccups kalender. Och har ni inte testat hiccup någonsin innan, då är det här ett jättebra ställe att börja på. Och jag varnar er bara, förra året så sålde den på riktigt slut på 1,1 minut. Så håll utkik efter lanseringsdatumet. Gå jättegärna via min reklamlänk om ni handlar. Och sen vill jag bara tacka för den här videon. Glöm inte bort att tävla om din egen här nedanför. Så syns vi igen i min nästa video. Tack så mycket, hejdå!